Gunnar Persson, förlust på straffar mot Skellefteå i Skellefteå Kraft Arena. Dina intryck från matchen? Ja, jag tycker vi gör en enormt bra match egentligen. Får mycket utvisningar på oss. Jag tror vi får spela shorthanded i 9 minuter på en match som är jäkligt jämn egentligen. Så att vi har ingen tur med domarna tycker jag. Men enormt bra krigarinsats. Sen är det alltid lika surt att förlora på straffar. Men det känns på något sätt som AIK är tillbaka på spåret igen om man jämför med matchen mot Brynäs till exempel. Ja, mycket mer rejält allting tycker jag. Och ja, allt är bättre än i Brynäs-matchen känns det som. Som jag sa, fortsätter vi att jobba så här. Och jag kan inte säga att det var något glimrande spel, men vi har en jävligt bra match tycker jag. Det tenderar alltid numera att bli riktigt prestigefulla möten med Skellefteå. Det är lite fighter på isen och sådär. Vad beror det på? Ja, men det är två jämna lag som möts och båda lagerna har mycket vinnarskallar. Så att båda har gått för framtiden tycker jag. Det är ett av de topplagen, Skellefteå, och ett annat kommer på måndag. Tankar inför den matchen? Ja, vi har ju inte vunnit mot Färjestad än i år, så att det är klart att vi kommer att vara jäkligt sugna på match. Så jag tror det viktigaste för oss just nu det är att ha spelglädje och våga ta för oss där ute. Vad är det speciellt i Färjestad man ska se upp med? Ja, Färjestad är enormt disciplinerade, så att det är ju att minimera pucktapp, så tror jag att vi behöver ha publiken med oss naturligtvis i ryggen. Jag hoppas det kommer mycket folk, så ska vi bjuda på en bra match.